att presentera ett syskonpar från USA som var den riktigt stora skrällen i instansen på VM i Moskva i april 2011. Då tog de nämligen brons, kom från ingenstans, gjorde VM-debut. Hon är född 94, han 91. Chibutanis, Maja och Alex. De tränar för Igor Spielband, Marina Soeva i Michigan. Nu ligger de på en sjunde plats. Musik av Glenn Miller. Elementet som ger så mycket program, poäng, de här artistlarna. Aj. Glenn Miller i högform, In the Mood, Moonlight Serenade, Chattanooga, Choo Choo, och så tillbaks till In the Mood. Överraskningspar från i fjol. Nu är de nere på isen. Konstig metafor, men det gick lite för snabbt kanske. Ja, två helt fria program hade de förra året. Det här var det missar, både i kortdansen och framförallt här. De tappade över 6 poäng i matematik.